Hej och välkommen till min kanal. Mitt namn är Elvira och på den här kanalen gör jag videos på allt inom skönhet. Då och då gör jag även videos på temat för heminredning och livsstil. Men nu över till den här videon. Jag ska nämligen visa hur man gör en så kallad clean girl makeup look. Det är helt enkelt en sminkning som är väldigt lätt och fräsch på huden. Som är superbra att ha till vardags och när man inte vill att det ska se ut som att man har så mycket makeup. Första steget för den här makeupen är ju självklart att preppa huden. Och jag har lagt min vanliga hudvårdsrutin. Och sen har jag också använt den här SPF:en från Evi. Det är SPF 50 som är väldigt viktigt att ha en hög SPF varje dag så att inte huden skadas av solen. Särskilt nu när det är vår och sommar. Därefter har jag även lagt på den här primern från NYX som heter Marshmallow Primer. Och efter det så ska jag nu börja med att borsta upp mina bryn lite. Mina bryn är ganska fluffiga naturligt, men för att de ska sitta på plats brukar jag använda den här produkten. Depends Brow Lift Illusion. Och varför jag använder den först är för att det är ett vax. Och använder man det här vaxet senare så kan det liksom greppa tag i typ foundation och andra produkter på ansiktet. Vilket gör att det inte ser så bra ut. Så därför är det bäst att använda ett sånt här brynvax det första man gör. Så jag kommer bara plocka upp lite produkt här, vad ska man säga, handtaget av min lilla brynborste. Och sen lägger jag det på locket. Och därefter tar jag bara lite av produkten här på borsten. Och sen börjar jag kamma i det i mina bryn. Den här produkten gör verkligen att brynen sitter på plats hela dagen. Och jag har också testat den här produkten i en tidigare video som är helt dedikerad till just Depends Brow Lift Illusion om man vill kika in den. Och som sagt, den här makeupen är ju till för att hållas ganska naturlig. Jag kanske kommer fylla i mina bryn lite mer sen efter jag har lagt mina basprodukter i ansiktet. Det som är viktigt när man gör den här liksom clean girl makeup look är ju just att det ska se naturligt ut. Så inga så här hårda linjer eller för ifyllda bryn för det kommer inte matcha looken. Så, då känner jag att brynen sitter på plats och jag tror att jag kommer kanske fylla i dem lite på vissa ställen men det tar vi senare sen. Och nästa steg är nu att applicera någon typ av foundation. Och det här ska ju vara en väldigt lätt foundation, alternativt en BB-cream eller liknande. Den låter hudens egna textur liksom lysa igenom. För det ska ju som sagt se naturligt och fräscht ut, inte för hårt sminkad. Och jag kommer idag använda den här produkten. Det är L'Oreals True Match Nude Plumping Tinted Serum Foundation. Den innehåller även hyaluronsyra och har en väldigt lätt täckning. Jag har färgen 2-3 light. Jag ser också att vi får in solen lite här när jag filmar, men det kanske bara är bra att se hur sminket ser ut i lite olika ljus också. Men den här foundationen har i alla fall en liten dropp så här, så man kan droppa den direkt på huden. Så jag tänker att vi droppar lite. Och den här foundationen går även väldigt bra att applicera med både svamp, borste eller fingrarna. Jag kommer idag använda en fuktad svamp från Real Techniques. Och så bara duttar jag in foundationen så här. Den här foundationen är väldigt återfuktande och ger ett superfint glow till huden. Vilket är ju precis det vi letar efter för den här makeup-looken. Och jag tar små droppar och applicerar hellre mer än att ta för mycket från början. Och som man säkert ser så täcker den ju lite av de små ojämnheter och lite rödhet som jag har. Men huden lyser verkligen igenom. Så jag skulle säga att den här foundation är mer bara som en utjämnande effekt. Där, nu sitter foundationen på och så här ser den ut på min hud. Och då är det dags för nästa steg, vilket är concealer. Och idag kommer jag använda den här concealern. Det är Maybellines Fit Me Concealer. Jag har den i färgen 10 light. Och jag kommer använda väldigt lite concealer just för att det inte ska bli för täckande och för mycket liksom produkt på ansiktet. Så jag kommer främst att applicera concealer där just jag behöver det som mest. Vilket för mig är precis här och vid precis utsidan här vid ögat. Så jag använder min svamp igen då jag tycker det ger det mest naturliga resultatet. Och så duttar jag bara lite concealer här i yttre ögonvrån och lite concealer här vid inre ögonvrån. Och sen blandar jag in den med svampen. Jag tar på lite mer här vid yttre ögonvrån. Sen tar jag det som blir över på svampen och bara duttar här under hela ögat. Har man mörka cirklar här under ögonen, då ska man ju såklart applicera concealern där. Och så gör jag bara samma sak på andra sidan. Jag tar också lite concealer på båda sidorna av ögonlocken.
När jag har tagit concealer klart här vid mina ögon så tar jag också lite concealer på de ställena där jag känner att jag kanske har en liten gammalt ärr som lyser igenom. Eller här vid näsvingarna där jag kan bli lite röd. Men som sagt, den här looken så är det verkligen less is more. Så använd inte för mycket. Och då var jag klar med concealern här. Och innan vi fortsätter ska jag bara med lite transparent puder sätta concealern under mina ögon så att den inte blir creasad under dagen. Jag tar bara det här pudret som är Hyaluronic Hydra Powder by Terry. Väldigt fint malt puder. Och därefter tar jag bara en liten borste. Vilken sort som helst funkar så länge den passar bra att lägga puder med under ögat. Så plockar jag bara upp lite puder här. Slår av det som blir överflödigt och lägger det under mina ögon. Jag sätter även lite puder på ögonlocken för att inte concealern ska creasa där heller. Och jag gör samma precis vid näsvingarna. Om man upplever att man ser lite torr ut precis efter man har satt concealer med puder så kan man gå in med en sån här fuktad makeup-svamp och bara liksom trycka lite lätt på det stället där det ser lite torrt ut. På så vis så jämnar man ut där pudret sitter. Så det är ett litet tips om man vill ha så pass jämn yta där man har pudrat som möjligt. Och nu är det dags för nästa steg som är att bronsa upp ansiktet. Jag kommer använda den här kontorsticken från Barry M. Jag använder den typ som en kombination mellan bronzer och kontor. Så jag lägger helt enkelt lite produkt här. Och sen blandar jag in den med en borste. Så då har jag bronsat och kontorat lite med den här kontorsticken. Jag kommer ändå värma upp ansiktet lite mer sen med en puderbronzer. Men innan jag gör det så är det nästa steg att helt enkelt applicera lite krämrouge. Och jag kommer använda mig av den här krämrougen som är från Revolution i färgen Raspberry. Man får ju otroligt mycket produkter i den här. Så den är väldigt prisvärd och den är superpigmenterad. Så man får vara lite försiktig med den här. Den här går även att applicera väldigt fint på läpparna. Så för att undvika att det ska bli för mycket pigment och som en stor bara blaffa av rouge så kommer jag använda en väldigt fluffig borste med den här krämprodukten. Så jag duttar bara minsta lilla här. Och börjar applicera. Det här är verkligen en färg som jag tror är väldigt smickrande på många hudtyper. Det känns liksom som att färgen är lite så här som att man har nypt sig själv på kinderna, vilket ger ett väldigt naturligt intryck. Så jag lägger på rouge framförallt här på äpplet, på kinden. Och sen arbetar jag uppåt mot kindbenet. Och jag applicerar även lite på min näsa här. Och så här ser min hud då ut när jag applicerat rouget. Och jag tror verkligen att det här rouget kommer typ räcka mig i, jag vet inte, typ 10 år. Det kommer ju hinna gå ut innan jag hinner ta slut på det här. Just för att det är så pigmenterat. Men verkligen ett jättefint krämrouge. Nästa steg är nu att jag ska värma upp ansiktet lite mer med en puderbronzer. Jag kommer använda mig av Isadoras puderbronzer. Och det är nummer 48 Matte Tan. Jag tar bara en stor fluffig borste. Och så lägger jag framförallt produkten här under kindbenet och på sidan av pannan här. Ifall man är väldigt oljig i huden så kanske man vid det här steget vill pudra hela ansiktet för att sminket ska hålla hela dagen. Men jag är så pass torr att jag inte behöver pudra mer än vad jag redan gjorde när jag satte concealern. Och nu är det dags för ögonen. Jag kommer börja med att använda en fluffig borste. Och lägga lite skugga här i ögongloben med den här bronzen jag precis använde i ansiktet. Detta är för att jag vill ha en så pass lätt skuggning som möjligt. Och sen är det ju också bra att den här bronzen är lite varm i tonen och att färgerna då matchar. Så bara väldigt lätt på handen. Det här gör ju att ögat får lite mer definition och att man helt enkelt ser ögonen lite mer. Därefter ska vi göra en liten väldigt enkel vinge med en mörkbrun ögonskugga. Och jag kommer använda en mörkbrun ögonskugga som jag har i den här paletten från Gloss Gods. Den heter Anticipation. Och det är alltså den där mörkbruna skuggan som ligger här. Och här kan man antingen välja att använda en platt borste som jag kommer göra nu. Eller en snedställd borste,
beroende på vad man själv tycker är enklast. Tar jag bara lite produkt här. Och så lägger jag det så nära franslinjen som möjligt. Jag lägger färg ungefär på hälften in på ögonlocket. Och när jag har gjort det är det dags att göra en liten vinge. Plockar upp lite mer produkt. Och så bara drar jag ut så här. Så där. Och så gör jag bara samma sak på det andra ögat. Så, nu tycker jag väl att de ser någorlunda lika ut. Om man får liksom lite ögonskugga som faller ner eller att den här vingen blir ojämn, då kan man ju bara ta en ren borste så här och bara städa upp lite här under. Nu vill jag också bara fylla i mina bryn lite mer. Då använder jag den här pennan, Maybelline Express Brow. Och den har en väldigt sån här smal tipp. Det som är perfekt om man vill kunna liksom måla dit lite strån och så. Väldigt lätt på handen här. Fyller i mina bryn. Okej, då har jag fyllt i mina bryn också. Och jag höll faktiskt nästan på att glömma att applicera lite highlighter. Och det här är en väldigt naturlig och glowy highlighter som faktiskt kommer från H&M. The Do It All Stick. Och jag tror att den här kan man nog även applicera på typ axlar och dekolletage och så om man vill. Det är alltså en highlighter som kommer i ett krämstick så här. Och jag har färgen Pearl. Så jag kommer börja med att bara applicera lite highlighter här på mina fingrar. Och därefter dutta väldigt varsamt på kindbenen. Det ska inte bli för mycket. Utan bara ett väldigt så här naturligt glow. Och det som är otroligt bra med just den här highlighten är ju att den har ju inga glitter i sig. Utan den är bara väldigt skimrig och glowy. Jag tror man ser att det ser väldigt liksom så här friskt och naturligt ut. Sen gör jag bara samma på andra sidan här på kindbenet. Jag tar även lite highlighter här på min läpp. Och även lite här på näsan. Och därefter tar jag pyttelite under varje bryn. Och för att avsluta med det highlightandet ska jag bara lägga lite här vid ögonvrån. Detta öppnar upp ögat lite. Alltså den här är så himla fin. Jag älskar den här highlighten. Stort tips om man är ute efter en väldigt liksom glowy och naturlig highlighter. Då var vi äntligen redo för nästa steg, vilket blir att applicera mascara på fransarna. Så jag kommer börja med att bara böja mina fransar. Jag har nyligen färgat mina fransar också, så därför ser de väldigt mörka ut och väldigt synliga redan. Jag har faktiskt en video på min kanal där jag visar hur man färgar ögonfransarna hemma. Jag tycker verkligen att det gör mycket för ansiktet så här till vardags om man inte bär smink. Då var mina fransar böjda och redo för mascara. Jag kommer använda den här mascaran som är Clumptify False Lash Effect från Max Factor. Jag gillar verkligen den här mascaran för mina fransar och ett plus är att den är så enkel att tvätta bort fast den också sitter hela dagen utan att smula sig eller smudga. Första gången man använder den här mascaran kan den kännas väldigt blöt och nästan ha lite enkelt att klumpa sig. Men efter några gånger så blir den superbra i formulan, tycker jag i alla fall för mina fransar. Och sen applicerar jag bara en väldigt liten mängd mascara på underfransarna också. Och så här ser mina fransar då ut när mascaran är applicerad. Och då är det bara sista stegen kvar och det är ju läpparna. Och jag kommer använda mig av den här läpppennan från Barry M som är i färgen Toast. Och jag bara fyller i mina läppkonturer och kanske overlinar något. Så där någonting. Och jag känner nu att jag är väldigt torr på läpparna så jag ska bara ta lite läppsyl här innan jag applicerar läppfärg. Efter kommer jag använda den här stickblushen igen, men nu på läpparna. Så jag bara duttar ett finger så här. Och applicerar det över hela läppen. Jag tycker det blir väldigt fint när liksom, det blir enhetligt med att rouget och läpparna faktiskt går ihop lite med färgerna. Och då var det ju bara en sak kvar sen. Att
att helt enkelt lägga på lite setting spray. Och jag använder mig av den här som är från Elf och det är en Stay All Night Microfine Setting Mist. Och den här misten är verkligen så här super fin. Den blir typ som ett moln när man sprutar på den. Så den ska skaka först. Och sen spraya på här på ansiktet. Nu ska jag bara låta den här misten sätta sig lite på mitt ansikte och sen kommer jag tillbaka med det slutgiltiga resultatet. Och så här blev då resultatet av min sminkning. Och här ser man den också i ett annat ljus med lite sol på ansiktet. Och det här är då alltså min version av The Clean Girl Makeup Look. Jag hoppas att du tyckte om den här videon. Du får jättegärna prenumerera på min kanal så missar du ingenting nytt som jag lägger upp. Hej då!